Konflikten mellan Sverigedemokraterna, Moderaterna och Socialdemokraterna eskalerar nu när Socialdemokraternas partisekreterare hotar med att skada Sverigedemokraterna och Moderaterna. Idag är denna extrainsatta panel i Monica Brodzinska med och Mattias Bäckström Johansson, partisekreterare för Sverigedemokraterna. Varmt välkomna. Tackar. Tack så mycket. Så Mattias Bäckström Johansson, om vi börjar med dig. Din partisekreterarkollega i Socialdemokraterna hotar alltså med att man vill skada Sverigedemokraterna och Moderaterna. Hur ser du på det här hotet? Det visar ju tydligt på att man saknar ju en demokratisk kompass i en stor del av den socialdemokratiska rörelsen, när man går ut aktivt på det sättet och menar på att man har stora krafter inom partiet som vill lagstifta mot andra politiska partier som finns i Sveriges riksdag och som är då de största oppositionspartierna i förhållande till Socialdemokraterna. Och vilket menar visar ju tydligt på att man är ute på väldigt tunn is här. Socialdemokraterna, det som är upprinnelsen till den här konflikten är ju den här skandalomsusade lotterierna som Tidöpartierna nu ska besluta utreda. Kan du förklara för mig, varför lägger ni fram de här förslagen att utreda partilotterierna? Det handlar ju om att det ska vara samma spelregler för alla och framförallt att det ska finnas en likvärdighet på spelmarknaden, och där inte minst Socialdemokraterna har blivit rätt så hårt kritiserade kring att man just har sålt lotter på kredit, man har sålt till människor som är skuldsatta, som är hos kronofogden, och tjänat pengar på dem utan att det tydligt framgår att pengarna och vinsten faktiskt går till Socialdemokraterna. Och här har man ju en utredning nu tittat på just att se över kreditförbud ifall man ska betala skatt och göra rätt för sig som andra spelbolag gör som finns på den reglerade marknaden, och där man även långsiktigt bör fundera på om det är rimligt skäligt att politiska partier ska finansiera sig på det här sättet, där vi har ett väldigt vidlyftigt partistödsystem redan i Sverige som är långtgående, men där det framförallt också har funnits den här otydligheten kring att det framgår inte riktigt vem som tar hand om vinsten och vart går pengarna. Och att just sälja till människor som är skuldsatta på kredit och inte betala skatt och göra rätt för sig, att det är en väldigt orimlig ordning som har rått. Och det är klart att här måste vi ha samma spelregler för alla som ska verka på spelmarknaden, och där vi kan se att just omregleringen av spelmarknaden har gått i den riktningen. Men framförallt också att det måste vara en likvärdighet, och här drabbar det de partier som håller på med lotteri, vilket är fler än Socialdemokraterna, trots att man då försöker utmåla sig som att det här är enbart riktat mot dem, utan det här är ju generella regler som slår mot alla. Sen att de i sin tur i högre och längre utsträckning har valt att sälja lotter på kredit, säljer till människor som är utsatta, ja, det är ju en problematik de har satt sig i, och där man verkligen kan diskutera också den moraliska aspekten utav vad Socialdemokraterna är för rörelse. Ja, jag tänker här, för det pratades ju om förbud, men därefter så kom man även att prata om spelskatten, vilket Socialdemokraterna och speciellt Baudin gråter över i media just nu. Borde inte de vara glada över då att få ha kvar sina lotter och betala skatt som de älskar så himla mycket? För de älskar ju att höja skatter, och skatter är ju så viktiga för dem. Det har ju funnits en del partiledare för Socialdemokraterna som framöver är häftigt att betala skatt. Men uppenbart så är det inte lika häftigt när Socialdemokraterna ska behöva betala skatt och göra rätt för sig som andra spelbolag gör i Sverige. Och det är det som är dubbelmoralen i hela, att Socialdemokraterna riggar upp ett system med specialregler för sig själva som avviker från de regler som gäller för andra lotterier. När man nu då eventuellt ska hamna i samma situation som andra bolag gör, då känner man sig som att det här är bara riktat mot dem. Men nu är det ju delvis en utredningens förslag om att man ska få betala skatt som andra, och då borde man uppleva att det är lika häftigt som för alla andra i Sverige när vi ska betala skatt. Jag ställer en öppen fråga här och kan börja rikta den till Monica som länge följt de här lotterierna. Att det finns rapporter om att det är en bit över 8000 personer, oftast pensionärer, fattigpensionärer, som har drivits till kronofogden av de här socialdemokratiska lotterierna. Varför är det så viktigt för Socialdemokraterna att de ska få fortsätta driva svenska pensionärer till kronofogden? Monica, finns det något rimligt svar på det här? Jag tror att det handlar bara om pengar. I och med det, de får ju väldigt mycket pengar av det här, så det kommer ju drabba deras partikassa om skatten kommer appliceras på dem, eller förbudet då. Så, och där ser vi då att skatterna och pengarna och makten kanske till och med är ju viktigare egentligen än att
än pensionärerna och liksom människors ekonomi. Mm. Mattias, varför är det då så viktigt för Socialdemokraterna? 8000 personer har drivits i kronofogden till följd av att de har fått sälja de här lotterna på kredit, oftast till äldre svenskar. Varför är det så viktigt för Socialdemokraterna att de måste få fortsätta med det här? Det är väl det som är uppenbart som lyser igenom hos Tobias Baudin och Socialdemokraterna, att lite det Monica är inne på, att det är pengarna det handlar om, att man har inga skrupler alls att skuldsätta människor och skicka dem till kronofogden, människor som är spelberoende att nyttja deras beroende för egna intressen. Och det är ju alldeles uppenbart med den kritik som finns att vi har ett behov av att i högre grad reglera den här delen, att det ska finnas lika spelregler för alla aktörer, men också ett behov av att faktiskt betala skatt och de kostnader som man ger upphov till i form av spelmissbruk, människor som kommer må dåligt, sjukskrivna och så vidare. Och att då måste vi se över den lagstiftning, vilket vi har nu gjort, och få titta på det utredningsförslag som har kommit innan vi kan gå fram med skarp lagstiftning i kammaren. Men det är ju helt uppenbart att det minsta som behövs, det är ju att gå fram med de regelskärpningar som är föreslagna av utredaren. I det långa loppet så bör man då fundera på ifall är det verkligen det här politiska partiet ska ägna sig åt, och med den aggressiva marknadsföring som har varit från Socialdemokraterna också, där det finns en djup moralisk aspekt att verkligen fundera kring, är att man har redan ett saftigt partistöd, och varför ska man då ha aktörer som driver fram på det här sättet, där vi nog borde se mer till folkhälsan och att ha en avreglerad marknad som staten aktivt går in och reglerar, än att det ska vara politiska partier som från tid till annan har haft makten i Sverige och som också kan påverka reglerna och som uppenbart har satt särregler, undantag för sin egna rörelse som då inte ska gälla andra aktörer. Det är en helt orimlig ordning, och det är den vi nu ska rätta till också. Men Mattias, jag måste fråga, det här då förslaget som precis att utredarna har precis lagt fram två förslag. Det ena är ju då att Socialdemokraterna måste börja betala skatter på de här miljonvinsterna de gör i den verksamheten, eller att man ser över ett totalt förbud. Är det inte då ganska anmärkningsvärt med att Socialdemokraterna hotar indirekt regeringspartiet med att väljer ni gå vidare med den här utredningen, då jäklar kommer det här leda till politiska konsekvenser för er framöver. Det är väl ganska, det saknar motstycke i svensk politisk historia det här, va? Ja, det är ju en helt oacceptabel retorik i ett demokratiskt land att man hotar med ett lagstiftningsvapen om att man ska skada. Man pratar inte i termer av partier, utan de som är aktiva i de här partierna i form av moderater och sverigedemokrater, att det finns en stark opinion inom socialdemokratin som vill med lagstiftning skada sverigedemokrater, moderater, inte sverigedemokraterna och moderaterna. Vilket är ju en tydlig distinktion, och som visar ju på att man saknar ju den här demokratiska kompassen att nej, vi har ingen förslag på någon form av lagstiftning som kommer träffa vare sig socialdemokrater eller socialdemokraterna, utan en generell lagstiftning som slår lika mot alla partier, som skapar en bättre likvärdighet och som också rimmar väl med hur det ser ut för övriga aktörer på spelmarknaden. Och det tar man som ett angrepp, vilket visar ju på hur obalanserad man är i den här diskussionen och om hur otidsenlig man är som ett parti där man tror sig att Socialdemokraterna är likställt med staten och inte att man är ett politiskt parti i en demokrati. Och vilket nog kommer vara svårt för Socialdemokraterna framåt att kunna navigera det här om man på det sättet hela tiden ser generella lagstiftning som en attack på det egna partiet, där man som sagt har svårt att blanda ihop sitt parti med staten. Och vilket nog har att göra med den bakgrund som finns med allt för långa regeringsinnehav och där man tappat kompassen nu fullständigt. Och en sista fråga. Är du orolig över att Socialdemokraterna kommer rikta fler direkta hot mot Moderaterna och Sverigedemokraterna? Att det finns annan lagstiftning de tycker att det här får ni absolut inte lägga fram. Till exempel hårdare lagar, strängare invandringspolitik och den typen av grejer. Att Socialdemokraterna börjar hota med repressalier mot era partier ifall ni går vidare med sådana åtgärder som är väldigt populära bland de svenska medborgarna. Det finns någon överhängande risk, och vi har ju kunnat se att Socialdemokraterna under lång tid tappar den här kompassen fullständigt, när man bara under valrörelsen pekar ut oppositionen som ett hot mot rikets säkerhet och att får man ett regeringsskifte så kommer det vara kaos och att man vet inte var man landar. Där man nu har lagstiftning som är generellt i sin karaktär, att man ser det som ett angrepp på staten och det parti som man tycker utgör staten. Hur man hotar med att blir det maktskifte så ska vi lagstifta mot företrädare i enskilda partier, vilket är ju en retorik som snarare hör hemma
i diktaturer och som vi kan se i, inte minst i Ryssland och liknande. Och tyvärr så verkar det som att Socialdemokraterna fortsätter på den inslagna vägen, och vilket jag tror kommer vara viktigt att prata om, just de demokratiska värdena, behovet av generella lika spelregler och lagstiftning som också ger lika villkor. Och det är ju det Socialdemokraterna har svårt med. Man vill inte tävla på lika villkor. Man vill inte ska vara lika förutsättningar mellan partierna, och att man då ska kunna klara sig med de förutsättningar som finns från riksdagen, från kommuner och regioner och så vidare. Och vilket är uppenbart något som man uppfattar skadar på staten och Socialdemokraterna. Allting handlar om att de håller på att tappa greppet om den makt de har haft under lång tid, och att de nu får inte längre ta del av den här särlagstiftning som har funnits, som har skyddat Socialdemokraterna och det socialdemokratiska partiväsendet. Stort tack Mattias Bäckström Johansson, partisekreterare för Sverigedemokraterna, och stort tack till Monica Brodzinska, opinionsbildare här på Riks. Och stort tack till er som tittat på oss. Ha en fortsatt trevlig fredag och en trevlig helg.